Hans fantastiska hällefrunnarätt. En stor applåd, han höll tiden. Låter väl. Så nu kämpar Jonas vidare med sin rådjursrätt. Medan vi då ser att Jonathan kanske har lagt färdigt sin. Och Manfred håller på och trangeras in. Vi smakar av då den här trevliga anrättningen. Ja, det är då en socker- och fänkålstekt hällefrunnare, spisgrillad och kryddglaserad frikadell på kungskrabba, kol, mannagryn och mandel. Trevliga. Kommer tillbaka lite av de här ingredienserna. Ja. Mandel, mannagryn. Mm. Återigen, men mannagryn har vi inte haft innan, det är enda gången. Och sen så hällde jag på den här heta krabbskyn. Det var en bra drag i den, du, Mr. Dahlbom. Kalkskyn. Krabbskyn. Krabbskyn med peppar. Krabbskyn. Jättegod. Mm, fisken där. Nu har vi fått rådjursbestick. Men det är ju så här, man måste ju välja. Man måste ju välja, och nu har ju då Jonas valt rätt. Han lägger ju rätt hög smak på allting som han tycker kraft i maten. Han är sist ut. Det är smart tänkt. Lägger man lite lägre smak på allting så får det ju passa upp på ett annat sätt. Det här är ju väldigt bra tryck i grejerna och det fungerar väldigt bra. Mm. Han har lite... socker- och fänkålstekt hälleflundra med de här fänkålspollen. Och korianderfrön. Den kommer faktiskt här på slutet. Den här frikadellen, har du hittat den? Ja, tog något under det. Jaha, du. Frikadellen har han gjort på puts från hälleflundran och sen så... vi har fått det som buljong på, eller krabbbuljong, alltså säkert väldigt reducerad. På via den skjuts med lite chili, koriander, fänkål och dragon. Har du mandel också? Där kom det, strösset på mandel och lök. Känner en tydlig god smak av alla de ingredienserna. Mandel känner man rostad fint. Väldigt, väldigt god hälleflundrätt som vi då har fått äta, som var Jonas Karlssons rätt i sista köket, nummer 8.